Idag är det söndag för mig i alla fall, inte när jag laddade upp den här videon. Jag har bara suttit hemma hela dagen och så såg jag den här videon som BuzzFeed har lagt ut. Där de låter hunden bestämma vart de ska gå och hit och dit. Så jag tänkte att, ja vad fan, varför inte testa det? Jag är ju bara hemma idag, inte gör någonting ändå. Och jag måste ändå gå ut. Alla kanske inte vet detta, men vi har ju en hund hemma. Den heter Ludvig. Ludvig! Och jag tror att han också vill gå ut. Ska vi gå ut? Så jag ska bara klä på mig så ses vi där ute. Ja, då har vi påklädda och klara. Vi ska bara ta på handkopplet också. Och så börjar äventyret. Ska vi se vad han tar oss. Jag vet inte hur de gjorde på BuzzFeed-videon, men de höll hunden från gat eller överkostad och sånt, så det är väl det jag kommer göra. Sen kommer jag att låta honom välja. Helt fritt vart han vill gå, så att jag kommer bara följa efter honom. Får vi se vart han tar oss. Så just nu så har han bara gått runt huset. Han har inte alls gått långt som jag trodde att han skulle gå. Jag tror att han kommer vända hemåt, men vi får se. När vi har gått runt halva huset så vände han snabbt om och hittade en annan väg att gå. Han ville inte gå hem än. Men vi får se vart han tar oss nu. Jag tror att han bara vill vara ute och lukta lite. Jag tror det är mer nu när han börjar fatta att han får bestämma vart han ska gå, så att han som han går lite vart han känner. Här har vi aldrig gått innan. Jag vet ju vart vi är någonstans. Vi är ju liksom bara runt några hus där vi bor, men här brukar vi aldrig gå. Eller ja, som sagt, vi har aldrig gått här innan. Så jag tror att han börjar fatta att det är äventyrsdags typ. Att det är nya kontinenter som ska upptäckas här i Portugal. Men vi får se vart han tar oss. Det har bara gått 10 minuter än så länge, så att det är inte alls mycket. Men vi får se. Och sen får vi se om han hittar hem också. Det är väl det som är det mest intressanta. Ja, jag följer bara efter, så får vi se. Ludvig, där bor vi inte. Det är helt fel dörr. Jag får väl sätta mig här och vänta tills han börjar röra sig igen då. Det är han som ska leda världen, som sagt. Som jag sa förut så är han en Dunder Dinmont terrier. Han är som sagt nyklippt. Det är därför han ser så rolig ut. De brukar vara klippta på ett väldigt roligt sätt. De brukar ha massa hår kvar här på huvudet. Medan de rakar bort allting på kroppen. Och nu kan inte jag berätta mer för att nu börjar han röra på sig. De brukar i alla fall vara klippta runt här nere på kroppen och så har de bara kvar hår här på huvudet. För att det är en utställningsras egentligen. Men så har inte vi honom. Vi lät han ha massa hår kvar nu under vintern och så klippte vi han nu när det börjar bli, när solen börjar komma fram. Men nu får vi se vart han tar oss nu. Nu börjar vi komma upp någonstans där jag aldrig har varit tidigare heller. Vi har kommit upp till skogen, men vi får se vart han tar oss.
har det gått en halvtimme. Och han är fortfarande ute och går, så att jag får se hur länge han orkar gå. Jag vet inte om han kommer säga till eller om han hittar hem heller, för här har vi aldrig varit, nej. Inte här i alla fall. Men vi fortsätter gå, så ses vi när det har gått en timme, så vi ser vart vi är då. Nu har det gått en timme och vi har kommit in i något villaområde. Det är väldigt mycket stanna och lukta på alltihopa. Så har vi egentligen inte kommit så här jättelångt. Sen har jag ju aldrig varit här heller. Men det har gått en timme som sagt. Så jag får se hur mycket han orkar mer. Man märker att han börjar gå saktare och saktare, så han börjar bli trött. Men vi har en lång väg hem, så att vi får se vart vi hamnar. Vi är inte så här jättelångt hemifrån. Vi är jättenära. Det är bara några hus här. Jag tror det är typ 100 meter så är vi hemma egentligen. Men då är ju frågan om han kommer gå till dörren eller om han kommer fortsätta gå. Men det är ju bara att vänta och se. Ja, du hittar hem. Jag orkar inte vara ute längre. Jag ska gå in. Av någon anledning så glömde jag göra ett avslut på denna videon. Men jag gör det nu. Gillar ni den här videon så tryck gärna på gilla-knappen. Och är ni nya på min kanal så tryck gärna på subscribe-knappen. Så ses vi i nästa video. Ha det gött.